Peter var från Knarrhulten, ifrån Söderberke. Frida var från Nisset, ofta socken ut i Närke. Hon var glad i karar och han var glad i kvinns. Jag tänk såna konstiga människor det finns. Hon gick i skogen och vallade korna på bete. Och han gick på vägen och krävde på nödhjälpsarbete. Han tjänade 13,72 i veckan ifall att han snodde sig på. Det räckte till snus och till biobiljett. Ty Frida hon skulle ha första parkett. Ofta de satt bakom gärdsgården och kysste varandra. Och det hade de kläm på för de hade tränat på andra. En kväll satt så Peter med Frida på knät. Men hon bara snyfta och snusa och grät. Till sist slapp det urna och Peter mig fräls. Du måste nog ge mig en päls. Han var från Knarrhulten, ifrån Söderberke. Hon var från Gnisset, ofta socken ut i Närke. Hon var glad i karar och han var glad i kvinns. Jag tänk såna konstiga människor det finns. Peter han gick där och grunnade länge som fanken. Till slut gick han in och tog ut ett par hundra på banken. Han köpte en päls utav äkta kanin och en söndagsklänning av krepade skin. En tjusig pyjamas av silkestrikå, så stor att den kunde de ha båda två. Nu börjar Frida att bli lite grann högfärstokig. Och hon tyckte att Peter var kantig och klumpig och krokig. Och hon blev så nobel och så kulturell, så hon ville dansa på Stanstads hotell. Och Peter han fick ta och hyra en bil. Och till Askersund for de av som en pil. Han var från Knarrhulten, ifrån Söderberke. Hon var från Gnisset, ofta socken ut i Närke. Hon var glad i karar och han var glad i kvinns. Jag tänk såna konstiga människor det finns. In på hotellet klev Frida med nosen i vädret. Men Peter han stod där med tummen i svångrema ledret. Ja, Frida den släppte dem in utan prut. Men Peter den tog dem och kastade ut. I pjäxor och skinnväst och utan rosett. Man kommer ej in ut i stans societet. Han var från Knarrhulten, ifrån Söderberke. Hon var från Gnisset, ofta socken ut i Närke. Hon var glad i karar och han var glad i kvinns. Jag tänk såna konstiga människor det finns.